flög till Marianne Lund. Och för det tredje så har jag faktiskt nu gått i 5 dagar utan att ligga med någon. Ja, va? Ja. Prisa Gud! Fy fan. Fan vad kul att höra, Klara. Han var förnedrande. Det är bra att bli av med det här. Beroende. Ja, men ser du duktig jag blivit med jobbet sen jag slutade? Ja, ja, jag säger inget om det. Mange däremot, han har något lite grejer att jobba på. Yes! Nu kommer jag höra han öppnade frysen. Yes! Vad har lilla Isa till jag skrivit till mig? Tack! Han bara, ja, han har något. Nej då. Eller? Nej. Jag vill ju inte att du bara... Ja, det var något det. Nej, det var han. Ja. Eller var det din? Ja, jag vet inte. Nej, det kan inte. Nej, nu när jag kollar. Nej, det var ett här till höger. Ja, det var det. Ja, då kan vi luta oss tillbaka. Komma med dig, va? Aj, jag sa det! Komma med dig nu då. Komma med din pejlare. Ja, komma med din pejlare då. Varför vet hon det? Va? Ah! Vad håller du på med din jävla skötlapp? Nej men alltså vad gör du Frank? Nej! Okay. Vad innebär det? Det här kommer flyga. Oh! Klara! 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 Vad hände? Vad hände? Jag såg på håll! Nej! Nej! Ja, det var det. Där var den. Jag såg ja, den. Den var. Titta där bak. Nej, det ser ut som en fläck. Den kommer ju fläck. Nej, den var här nu. Ja, den är där. Den kommer ju fläck. Den är större. Ah, den kommer ju ro. Eller? Ja, det är det. Ja, det är det. Fy fan vad jag är på dammen. Hur mår du? Ska du på bal? Ja. Tycker du om min tröja? Ja, vi har inte kollat västen än, Magnus. Nej, du får kolla upp den, vet du. Ja, jag ska kolla. Kolla över det där, vet du. Budgeten fanns inte så att vi har tagit bort den, vet du. Men det är ju jättejobbigt. Alltså, den borde ni verkligen försöka få med igen. Alltså, nej, den har jag tagit bort, va? Just för att du tycker att den är bra, va? Ja, men jag ska kolla om Agneta så kan lösa det. Klara? Jävlar, Mange har kört på någon. Vänta, jag, Magnus, jag måste lägga på. Vad fan säger du? Jag fick pengar. Nej, Nilsson, välkommen. Vad gott du luktar ikväll. Tack, precis, jag fick parfymen av Noppe. Yep. Ja, den luktar, ja, så gott har det inte. Det, vad är det för någon? Är det sån här ax? Nej, den, den är gjord på extraktet från min säd. Alltså, Noppet gives up, jag kommer fan slå till jag, jag vill hem, jag vill hem nu! Fan vad äckligt! Jag känner att jag kanske vet inte. Men däremot är det någon jävla Paradise Hotel-deltagare som går ut och rör runt sleven i grytan. Fast du är ju den största Paradise Hotel-deltagaren av oss alla här. Exakt. Men alltså kolla Andrew, du skickade Matilda igår för att jag skulle kunna få... Det är så han hanterar de flesta situationerna. Okej. Okay. Ska du hänga med Johnny med och Preva nu då? Han ska väl gå och böla, ja, eller ska ni jobba? Ja. Han ska hem och gråta, ska han göra, tror jag. Nej. Men vadå, ska han också sova hos mig? Ja, men du, jag har... Kan, jag ser inte in i bilen här. Hoppa in! Alltså, jag är jätteblöt! Jag har inga skor. Ska jag Va? Vad tycker du om mina sidor så? Jag har en barnstol i baksätet. Ja. De hade man kunnat suga lite på. Alltså, här, sätt dig ja, i bilen. Ja, men, ja. Kenta, det finns barnstolar bak. Nu ber jag om ursäkt till turken. Impulsen tog över, jag ber om ursäkt. Ber om ursäkt till turken. Det är så dåligt, det, han spelar ja, så det var faktiskt till. Fruktansvärt dåligt. Hur blir den då? Det är inte men ni alltså, som... Jag fick ont i hjärtat. Du har rätt. Jag fick ont i hjärtat bara. Jag ber om ursäkt för min impuls till över. Jag ska aldrig göra om nej. Det. Min kanal. Mina regler.
Alltså det här, det händer inte på riktigt. Alltså inte. Nej. Och nu då? Ja, nu har vi ju tappat dem där. Ja. Hon önskar att hon ser bilder på det. Hon är ledsen för det. Att hon aldrig har fått det. Ja, jag fick gå och se var hon är någonstans. Jag gör det. Du kan inte säga sådana här lögner till honom. Skojigt, han är besatt av den. Han har följt efter henne. Han stalkade henne i ett och ett halvt år. Jag har ingen telefon, varför har du någon mer kärna? Jag har telefon, ska jag ringa nu? Jag ringer och kollar var hon är. Jävla stort här huset. Tur är att den tar det på högt av telefon, du kan svara med älskling och grejer. Det är ju lögn. Där är hon någonstans. Kolla här inne. För din egen hälsa. Vad alltså, skulle jag vara det? Ja, men du har. Ja, men du har ju liksom ihåligt det låter. Ja, men då. Ja, men då. Åh, oh, herregud, ska jag, vi ska boka en tid hos doktorn. Ja. Jag mår inte bra, Clara. Nej, kom inte nära, för guds skull. Vi vet inte vad du har. Det ena och det andra. Du, jag fick svar ifrån dem. Vi hade ju... annars då. Käften, det var inte mitt fel för Tokyo Hotel-sången som var för seg. Ja. Jag kunde inte ta den. Det var det jag... Alltså vi är är det redan dags? Men... jag har precis tagit en halvstablet. Du frågade ju om det och du har sagt 6 gånger att du är sugen på tårta. Ja. Ja. Nu har vi haft pungen i brevlådan. Det här är ett praktexemplar på att man aldrig kan göra det. Jo, men jag tog precis en fisherman friend. Vänta, jag måste smaka. Nej, det kommer inte gå än. Hallå? Vad är det? Okay. Hallå? Hallå, jag behöver notan. Kom. Jag kan inte äta den nu för att smaka Fisherman Friend. Ja, men du måste ta bort den fysiskt. Jag har inte den. Jag har inte den displayen, min vän. Ta den, Ali! Kan du fria löp? Ja, jag går tillbaka och kollar den sambus här. Ja. Har ni snälla ta min tårta? Hallå. Okej, vad fan ska jag göra då? Okej. Damn it. Oh my god, vad mycket snabbare jag trodde det skulle vara. Okej. Okej, du måste överdriva. Åh, herregud! Varför är du inte i kyrkan? Varför var ni inte i kyrkan som alla andra? Ja, nej, det... Va? Kan alla säga hej, Sofia? Jag skulle verkligen behöva sova. Ja, för men att du har jag aldrig kvar. Men det sov så gott. Klara, låser du när vi, innan vi går upp så? Nej, jag kommer inte åt många innan, tror jag. Men du, Klara, vi skulle behöva prata igenom lite. Alltså, Kenta! Kenta, för fan! Vi ser dig!
Gör du verkligen det? Ser du verkligen mig? Vi hör dig och ser dig. Ja, men det känns inte som det ibland. Men kan du sova hos oss då? Följ med. Så nu åker vi. Så får i alla fall två tredjedelar som de vill. Kenta, här är godisstringtrosor som Klara på sig. Men varför ger de var ju till dig, Noppe. Alltså jag börjar bli orolig här, Klara. Alltså på riktigt. Men hjälp mig istället då. Hjälp mig. Vänta, jag ska dirigera. Vänta då. Det här gör jag alltså nu. Backa. Backa. Hur mycket? Och så fram. Oh my god. Miss. Fram tjejer. Ja. Så. Men det är så. Det är bra, det är bra. Perfekt. Nu står du perfekt här. Gick det bra? Nej, hon har tappat den bollen för länge sedan. Eller för en timme sedan. En timme sedan. Hur säkert att den ska ha någon sprit eller något? Nej, nu är det någon jävel här och knacka på. Oh my f... Oh. Jag orkar inte! Kenta? Jag orkar inte. Jag orkar inte. Nej. Vilket rum är du i? Kenta, vi kommer! Frågan är så skulle jag bara hämta en laptop här. Vad är du? Är du här? Ja, men han är väl här i så... Men var kommer... Du har alltid platt här, va? Ja, men du ska ju se det diskret, liksom. Det ska diskret ut, va? Ja, men om jag inte ska känna något till och den så får vi se så här. Aj! Alltså, vad fan? Sluta! Jag hatar att han har fått en soundboard. Alltså, det här har vi en riktig gammal gubbe. Nu har han fixat en soundboard. Det är det enda han gör är att trycka på de här jävla knapparna. Tjena, Magnus, hur läget? Aj! Men alltså, kan du sluta? Ursäkta, fan. Men alltså, du vet att jag kan anmäla dig för det. Du gör det hela tiden. Vad ska du anmäla? Du slår mig. Vittnen, eller? Ja, typ. Jag såg det i spegeln. Nej, du fan inga vittnen. Alltså, Johnny, du är så jävla ögonkänd. Vad sa du? Hade du någon vittnen, eller? Tänk till henne, Kornberg. Alltså, Kornberg, ja, välj dina ord. Nej. Jag såg ingen. Du måste pissa i en insats. Ja, gör det. Alltså, du tyckte inte, förresten vi kan ta det sen. Vi syns imorgon, mina herrar. Gör vi. Puss. Vet du vad det första jag gjorde efter det jag varit hos dig? Jag gick till apoteket och tog dagen efter piller. Så det finns inte chans i världen. Va? För det finns ingen annan människa jag mindre hade vill ta barn med än med dig. Alltså dina gener borde absolut inte spridas vidare på planeten uppe. För du är helt sjuk i huvudet. Fan, nu gick jag kanske lite över gränsen, men... Fan, förlåt. Fan, Noppe, jag förlåt. Ibland väljer jag röva. Det blev bara lite mycket, nu känner jag. Förlåt. Okay. Jag menar inte att du säger det. Ja, men förlåt. Turkisk drama. Alltså det är typ The Kurdish eller någon sån indisk dramaserie. Åh fy fan. Vi kan prata om han pruttar i mitt sovrum. Fattar han fattar att det låter. Skitsamma. Vi kan prata imorgon. Okej, det är inte att jag är trött. Det är för mycket hela tiden och du är ett svin och sen är du inte ett svin och sen så är du ett svin och så håller du på så hela tiden. Ja, men jag förstår det. Men jag har ändå varit lek och sen ni skällde ut mig på sjukhus. Nej, sen, du har ju stått och ljugit igen, ja. Ja, det var inte lugnt. Det var ju... Man läser så lut han till slut. Han har varit med mig. Okay. Ja, nej men... Vad skulle du säga? Det var... Nej, jag är också jävligt trött. Ja, men gå och lägg dig då. Ja. Jag tänker så här, planen är att jag somnar i soffan. Eller tills han somnar. Han kommer alltså börja gråta, sen när han sover så kommer jag. Gråta? Ja, han är lite kär i mig, sen...
Så oh, ja, det har jag märkt. Ja, så att... Jag är så trött. Ja, men jag... Men du? Kommer du sen då? Ja. Ja, jag kommer sen. Kan vi göra ett par försök till? Vi ska inte försöka med någonting. Nej, men nu när jag ändå har köpt den. Nej, vi sa att du ska lära dig av, du ska lära av Elvira. För... Ja, fylla fyra. Jag var läsken han. Jag fyller väl fem, Alice. Mm. Yes. Det är perfekt, det står det ju på hatten också. Ja, fem! Charles, vad fan kan? Fråga. Varför han låter som Johnny? Här har du, det är så här att vissa kommer lite högre upp från Sverige och de kallar vi nollåttor. Även kallade jävlar kan du säga. Ja, nu kan du ju de här orden igen med jävlar kan vi säga. Alice, det ligger en läskare. Du inte säger så! Alice! Får du en också? Alice, här finns läsk till dig. Jag strippar! Ja, har du lite dricka? Är det gött? Vill du ha... Jag har lite personalrudar där jag växte upp. Nej. Fick fitte pull. Men du har inte ligat med någon först nu. Nej, man hängde med i tugget. Satt du med i samma rum, eller vadå? Vänta lite. Kallar ni alla tjejer... Vad sa du att ni kallar tjejerna? Fick fitte pullet. Jag vet inte ens vad han sa. Slickfitta, slick. Alltså alla tjejer har en slickfitta och man kan pulla i den, då är det en slickfittepull. Ja. Rungslickpull. Det räcker nu. Okej. Okay. Ja, oh my god. Mata hästen kan man säga också, men det är inte lika kul. Det räcker. Shit, ja. Oh, nej, jag vet inte. I alla fall. Så, vi kommer fram till framsteg. Tully slash entarm. Här min önskan slog in. Är det din våtaste fetisch du ser framför dig nu? Ja, men, du, lyssna inte på. Alltså, Onion, du är så jävla vidrig. Vet du vad han satt? Alltså, han satt och var ledsen när jag satt på en peruken. Han bara, nej, jag vill inte ha den. Och jag bara, varför inte? Han bara, för att Onion kommer skriva så här med caps. Och ha. Alltså, du är så jävla elak.